Har ni funderat på vad en veterinär gör när den besiktar ormar? Det ska vi kolla på idag. I den här videon tänkte vi visa er hur vi går tillväga när vi veterinärbesiktar våra ormar för att säkerställa att de är friska och mår bra innan de får komma ut i butiken. Först känner vi längs ormens kropp för att upptäcka eventuella konstiga resistenser. Vi letar efter hårda områden som kan indikera problem som tumörer eller förstoppningar. Allt ska liksom kännas jämnt och mjukt. Nästa steg är att vi noggrant kontrollerar huden. Vi letar efter tecken på kvalster och kontrollerar att ömsningen har gått bra. En frisk orm ska ha slät och glansig hud utan några skador eller rester från ömsning. Sedan tittar vi kloaken som är ormens avföring och reproduktionsöppning. Här vill vi se att allt ser normalt ut utan svullnader eller tecken på infektioner. Slutligen öppnar vi ormens mun för att titta på slemhinnorna. Vi letar efter en blek och fin färg utan röda missfärgningar eller kladd som kan indikera infektioner eller andra problem. Så där har ni det. Om ni har frågor eller vill veta mer om hur vi tar hand om våra reptiler, lämna gärna en kommentar nedan. Tack för att ni tittade och glöm inte att ge videon en like om ni tyckte den var intressant.